När du vistas i solen ska du använda en bra solskyddsfaktor som är just för din hudtyp. Är du väldigt känslig, använd en väldigt hög solskyddsfaktor och hela tiden bygg på under dagen, även efter du har badat i saltvatten, eftersom saltvatten torkar ut så att du hela tiden skyddar under hela dagen. Innan du ska sola är det jättebra om du pilar huden så du får en bra grund. Innan du går ut i solen är det jättebra att du smörjer dig 30 minuter innan. Och sen när du är ute i solen att du hela tiden bygger på hela kroppen, ansiktet och dekolletaget främst, som är väldigt känsligt. Efter du har varit i solen hela dagen, jätteviktigt att du har en bra ansiktstvätt och duschgel. Rengör hela kroppen och återfukta med en bra återfuktande kräm. En aftersun är ett jättebra tips. När du vistas i saltvatten så torkar du ut huden lite. Så det viktigaste är att du rengör den. Är det så att du ska vistas i solen hela dagen och kommer bada och sola, så bygg på med ditt solskydd så att du får ett bra skydd under hela dagen. När du vistas mycket i solen och länge så är det så att huden torkas ut. Och när huden är torr så bildas rynkor och solfläckar mycket lättare. Vilket gör att du kan få då pigmentfläckar, solfläckar. Men de kan visa sig mycket senare i livet. Är det så att du bränner dig och solar mycket när du är ung, så kan de komma när du är 50, vilket gör att du ska skydda dig och återfukta huden så mycket du bara kan under hela tiden, så att du får en bra grund när du är äldre. När du vistas väldigt länge i solen kan det vara så att du bränner dig. Du ser det genom att du börjar rodna, du kan börja flagna. Och då är det jätteviktigt att du antingen tar på dig kläder, lägger på mycket mer solskydd eller går in från solen. Det kan göra att du får väldigt stora problem med huden om du fortsätter att sola. Så det viktigaste är att du verkligen skyddar den väldigt mycket efter du har känt att du har bränt dig.